Men jag tänker såhär, alltså typ, åh, det är så svår fråga. Men typ så här. Men såhär, jag vill säga jag. Mm. Ja, nej. Hej och välkomna till en video där jag och min kära vän Sara Songbird ska spela Vem där? Influencer edition. Och reglerna är enkla. Vi båda tar upp ett kort på varsin influencer och sen ska den andra försöka lista ut vem den andra har. Vi får bara ställa ja och nej frågor för att lista ut detta. Och väljer man att gissa men gissar fel så förlorar man den omgången. Och nu har vi även lagt till en regel, och det är att omgången man gissar får man inte ställa en fråga också. Så man får alltså antingen ställa en fråga eller gissa på en person under en omgång, inte båda. Och slutligen, försten till tre vinner. Må bästa influencer vinna. Hej och välkomna till en video där jag ska spela Vem där? Influencer edition. Och idag har jag med mig en gäst som är, aj, jag är så taggad bara. Vi har liksom varit nominerade i Guldtuben tillsammans i en collab. Så nu är det dags igen. Jag välkomnar in Sara! Sara Summer! Jag bara, alltså går det efter Sara Songbird fortfarande? Ja. Ja, det är så. För jag, ja, så här, ja. Folk frågar ju fortfarande om jag heter det efternamn, så det är toppen. Jag blev lite rörd. Visst, för jag... Det är en guldtuben tillsammans. Jag kommer också tänka på det nu när jag introducerade. Och de nominerade är... Hylla YouTubers, Sara Songbird och Beas Liv. Oh. Vilka kommer du ihåg? Jag minns det. Ja, jag hoppas någon annan minns det. Det var stort för oss. Jag satt i en hotellobby med wifi i Thailand och bara... Gud, det där var så sjukt. Ja. Men vi vann inte. Nej. Vinnaren i årets collab är... Try Not To Love Challenge, Nicola Henry och Keyyo! Tack! Nej. Också att det är som en fis. Verkligen en rakad spökfis. Oj, stämningen. Kommer en till? Kommer en till? Ska vi kanske rabbla upp deltagarna och så kör vi igång? Ja, Manfred Erlandsson, Teos, Therese Lindgren, Filip Kohn, Sina Mottärna, Klara Henning, Linda Marie Nilsson, Heja Internet, Johanna Nordström, Camilla Hamed, Tove Sikelius, Muska Mauri, Alice Stenlöf, Lucky, Felicia Bergström, Bianca Ingrosso, Hampus Hjälström, Miss Lisabelle, Anis Bonnemina, Felicia Averklev, Linn Alborg, Edvin Törnblom och deras liv! Och Sara Songbird! Wow! Det där! Vad är oddsen att vi avslutade så? Det där var sinnessjukt, jag har inte blandat dem så att det där skulle ske. Hur känner du för casten? Ja, det är väldigt många bekanta ansikten. Ja. Jag har lagt in lite nya, lite så här, lite OGs. Ja. För jag tänker att det kan vara ganska kul för oss. Åh, för fan, jag är så himla taggad. Ska vi bara köra igång? Ja. Och det här är min person. Ja, vill du börja? Du är gäst. Ställa frågor. Ja. Har personen varit aktiv på YouTube de senaste 6 månaderna? Nej. Då säger vi då till Linda Marie. Edvin och Johanna har ingen YouTube-kanal. Men vänta. Svarar du tvärtom nu? Eller, man tar väl ner dem? Som har varit aktiva. Ja, just det! Gud, wow! Alltså, du har verkligen undrat dig själv genom att säga högt vilka du började ta ner. Och jag var såhär, vänta lite. Alice håller på att uppdaterar. Mauri uppdaterar. Filip uppdaterar. Hampus uppdaterar. Lucky fortfarande aktiv, tror jag. Linn är aktiv, Sina aktiv, Manfred aktiv, Fis aktiv. Jag är fan aktiv, Tone. Jo, men magen är igång igen. Förlåt, men varför är den här frågan helt otrolig för dig? Okay. Det känns inte alls bra. Du kan inte vinna någon gång efter 2 frågor typ. Det här är inte okej. Har din person programlett ett program som liksom rullar på TV eller liksom en streamingtjänst? Definiera streamingtjänst. Alltså en YouTube-serie kanske inte. Jag skulle rätt ens bli serie. Ja. Men jag skulle inte säga om jag typ gör... Jag gör ju liksom Vem vet mest-videos och då programleder jag. Men jag skulle inte säga att jag programleder ett program för att jag gör de videorna. Förstår du? Nej, alltså så här, inte på sin egen kanal. Nej. Men absolut en YouTube-serie. Gud vad bjussigt att du undrar mig att säga vilken ja, liksom, wow! Men för jag vet inte om personen har programlett ett program, men absolut ett program på YouTube. Okej, wow. Mm. Wow, wow, wow. Men inte på sin egna. Du kommer inte ge mig vidare, eller? Fan.
Jag tänkte att nu undrar det mig allt. Okej. Jag tycker om det, men inte så mycket. Det hade varit så snällt. Ja då. Och nu försöker jag ändå verkligen läsa allt möjligt genom det du säger. Mm. Ja. Det får bli lite chansning, tänker jag. Vad är det värsta som kan hända? Grejen var, jag fick en person på huvudet när du sa. Men det är så här, ska jag bara chansa direkt? Det känns lite vilt. Oj, typ så. Ja, jag stannar här. Har den här personen haft någonting att göra med Melodifestivalen? Ja. Ja. Mm. Fy fan alltså, det är så svettigt nu. Okej, då ska vi se här. Sara, snälla. Men förlåt, alltså jag har suttit i bilen. Det här är sinnessjukt. Jag har fattat det. Gud. Det här är helt sjukt. Det kommer när jag minst anar också. Okej. Har den här personen haft eller har en podd? Mm. Vad gör din mage nu? Alltså jag är lite snurrig över. Ja, men nu är det gaser. Den checkar lite. Eller nu är det hicka som vi kommer. Ja. Haft eller har podd? Ja. Gud, man vill ju typ se vilka du plockar ner. Det är så spännande. Fan, jag trodde det var en bättre fråga än vad det var. Ja, ursäkta. Har den här personen släppt en bok? Oj. Jag vet, jag tror inte det. Mitt svar är nej. Men det är ett svar när jag säger jag är inte säker. Ja. Men ett nej. Men jag tror att med Clara Heller är du säker att hon har släppt en bok. Det kan inte jag svara på. Du vet att Clara släppte en bok. Jobbar den här personen liksom med komedi? Skulle du säga att den här personen liksom, när man tänker på den här personen, är det liksom, tänker man en rolig person? Ja. Gud, alla andra är tråkiga. Men jag tar ner mig själv. Så länge man tar ner sig själv så tänker jag att det är fine. Då får man liksom ta ner andra med en. Mm. Hoppas inte du tycker att jag, för jag tycker inte jag känns som komedi. Nej, jag håller inte på med huvudet. Nej. Gud, nej. Har den här personen varit programledare i antingen Melodifestivalen eller Idol? Ja. Också, det är verkligen två frågor. Men då kan jag inte sluta Theo. Är den här personen som pratar mycket om, har pratat mycket om mens? Nej. Det var det. Ja. Okej. Är det här en person som kallar sig själv för Shurda? Nej. Och då måste jag chansa nu för att eventuellt vinna det här. Ja. För du kommer. Okej. Då chansar jag på att det är Hampus Hedström. Jajamän. Det är det! Oh my god! Och det var Johanna Nordström. Ja, det var. Förlåt, det här är så bra. Vilka hade du kvar? Ja, det var några män. Ja. Alltså inte superspännande. Nej. Okej, det här är min. Okay. Har den här personen varit med när vi åkte på liksom Tumkon-turné? Ja. Visst, det var en bra fråga. Orimligt bra fråga. Så. Tubkontinuer dock. Det var någonting alltså, som var något aldrig extra. Kommer kunna uppleva igen. Vi har panel nu. Och det var jättemånga. Alltså jag utvecklade torgskräck och social fobi. Men det var värt det. Gjorde du det? Ja, nej, alltså jag hade sån, alltså jag, än idag kan jag vara lite rädd för stora folksamlingar. Nej. Typ så här, gå på Comic Con eller någonting. Då kan jag bli så här. Om jag hör att någon typ säger mitt namn, då blir jag så här, vad är närmaste utväg? Jag ska inte bli världskänd med andra ord. För att nej, då det verkar inte vara. Det kommer inte mitt hjärta klara av. Nej, men också det var sinne, alltså vad var grejen? Det var som att vi var, alltså alla, som att vi var världskändisar. Men det var som att vi var One Direction out on tour. Ja, alltså inte konstigt att hälften av gänget fick hybris. Alltså det var verkligen kaos. Vissa av oss fick social fobi, andra fick hybris. Ja, verkligen. Jag tror jag fick. Ja, jag fick verkligen hybris. Fast, nej. Fast in a good way. Ja, exakt. Alltså du fick nog bara. Det var inte så att jag bara. Nej, men det var mer typ att du såhär, shit, jag kanske är så bra som.
Som jag aldrig låter mig själv känna. Exakt. Men jag kommer aldrig, alltså det där är något som man upplevde det bara en gång så att säga. Nu ska vi ut på scen. Vi går alltid ut på scen innan varje grej börjar. Är det här en person som var med under Splay-eran? Nej. Och kopplar man den här personen till smink och beauty? Nej, det skulle jag inte påstå. Yes. Är det här en person som någon gång haft en sidokanal på YouTube? Oj! Gud, inte helt säker. Men jag tror inte det. Jag fattar inte varför jag ställer den frågan, för att jag kan komma på att... Du har sett två pers du riktar in dig på. Nej, men alltså, jag vet inte ens om jag kommer ta ner dem. Men vet du vad? Du sa, jag tror inte det. Du tror inte det. Nej. Då är ju man för nere. Ja. Nej, vet du vad? Jag orkar inte riskera någonting. Är det här en person... Ja. Det är personen. Perfekt. Var den här personen på Fanta-eventet som jag och Tone hade i våras? Nej. Okej. Oj, vad spännande. Personer jag kvar. Jag har så många människor kvar. Jag kan ju verkligen, alltså jag har också levt vilt den här omgången. Är det här en person som har, eller som är eller har varit extremt inriktad på smink? Nej, skulle jag inte säga. Är din person någon som sitter här i studion idag? Nej. Jag lär ju ha dunderfel. Alltså, jag känner mig riktigt svajig i det här. Har den här personen många synliga tatueringar? Ja. Är det här en person som är med i Family S? Nej. Alltså, jag känner mig ytterst tveksam, ska jag säga. Har den här personen skrivit en bok om mens? Nej. Är det här Linda Marie? Nej. Är det här jag? Nej. Va? Det är Anis Don Divina. What the fuck? När har du tagit ner honom? När fan har jag tagit ner Lovisa? Den här omgången har varit förvirrad. Ja, men alltså, du fattar ingenting. Nej, men vänta. Alltså, du måste typ så pausa nu i redigeringen. Var Lack gick ju med på Fanta-eventet. Nej. Du tog ner Lucky när du frågade om de personer var med på Fanta-eventet. Ja, och du sa... Vad sa du? Jag sa nej. Ja, hon var inte med. Nej. Nej, så du tog ner henne. För hon var inte med. Eller vad? Nej, hon var inte med. Nej. Eller vänta. Då skulle jag... Det var där det snurrade för mig. Det var där det blev väldigt... Det blev till och med snurrigt här. Du kommer se mitt ansikte när du tar med Lucky. För hennes bild flög ur och när jag såg det. Oh, jag bara... Jag tänkte inte på att Lovisa var den som flög. Ja! Så Anders Don Demina, han tog en ner på typ så här, var den här personen med under Splay-tiden? Det var han väl inte. Nej. Kom inte han mycket senare? Jo. Exakt. Och så sa nej. Och du måste ha... Då skulle jag ju låtit han vara kvar. Exakt. Men gud, då var det ju noll på den här omgången. Ja, det här var ju verkligen, vi är katastrof. Men det är kanske för jag kände att omgången var snurrig. Men jag kunde inte sätta fingret på varför. Nej. Men det var ju för att vi båda tänkte inte ens. Nej. Vi tänkte inte alls. Vi borde ju typ lägga undan dem. Vi borde ju typ lägga undan dem. Jag gillar det här kortet. Men varför fan skulle jag stå på någonting blått om det är till någon tröst? Men du såg. Nej, jag såg mig. Alltså, I swear to god, jag såg inte. Okej, okay, okej. Okay. Det här var ett kul kort. Ja, men jag tycker inte det är också kul.
är min. Gud, jag är helt varm. Jag med. Så uppjagad efter förra omgången. I'm getting too old for this. Jag är så gammal, jag fyller snart 29. Du är inte gammal. Men om man jämför med hur gammal jag var när vi lärde känna varandra. Hur gammal var du? Jag kommer inte ihåg. 20... Du var 14. Var du 22 när vi lärde känna varandra? Typ. Tänk att jag är 22 nu. Jag sa att du ska hänga med en 14-åring nu. Vad bra! Hur känns det? Då kommer jag ställa frågan riktigt långsamt. Och så behöver jag ett riktigt tydligt svar. För obviously har vi gjort det riktigt dåligt. Innan det här. Har den här personen mycket matlagning inkluderat i sitt content? Är det liksom ändå man ska koppla personen till mat? Mm. Mm. Då skulle jag säga nej. Är det här en person som blivit, alltså som någon gång varit i liksom lite drama / cancellering på internet? Nej. Okej. Okay. Men den personen har ju garanterat varit. Den här personen har ju varit. Och ja, men jag tror jag. Är den främst aktiv på Instagram? Nej. Fan, Theo håller ju på med YouTube. Fan. Jocke har slutat med YouTube. Är det här en person som man, ja men som man vet kan sjunga? Eller som liksom man har koll på att, ja men den här personen sjunger bra. Alltså allmänt känt. Inte allmänt känt. Eller jag tänker allmänt ska jag få med. Men jag tänker såhär, alltså typ, åh, det är så svår fråga. Men typ så här. Men såhär, jag vill säga jag. Mm. Ja, nej. Men vänta, vad är ditt svar? Personen kan sjunga, ja. Okej, okay, okej. Okay. Okay. Men så jag tar ner folk som kan sjunga. Nej, vänta. Nej, nej, du ska ta ner folk som du vet inte kan sjunga nu. Okej. Okay. Men det känns ändå som det finns en hel del. Jag tycker jag är jättenyfiken på vilka du tar ner. Ganska mycket. Kan man ställa en fråga utifrån bilden man kollar på? Vad tänkte du ställa? Typ, är den här personen blond? Ja, det kan du ställa. Då ska jag säga ja. Jag tänker att det är ganska många blondiner i gamet. Har personen varit med i Melodifestivalen? Nej. Attans. Har den här personen sålt slut Globen? Nej. Har den här personen varit med i ett program som liksom handlar om sång? Jag tänker Idol, Körslaget. Nej. Körslaget är så specifikt att du borde veta vem jag är. Jocke. Är det här en person som jag hade bjudit på min födelsedagsfest? Ja. Alltså, de jag tar ner, de take this the wrong way. Men jag bjuder ju bara folk jag faktiskt umgås med. Ja. Jag hoppas inte, jag tror inte att någon ska bli liksom. Är den här personen queer? Mm. Nu får du inte göra något mer. Nej, jag vet. Men du ska bara veta att jag har bara en kvar. Är den här personen queer? Ja. Då tänker jag gissa. Och är det här du? Nej. Va? Är det där Felicia Bergström? Ja, det är det. Yes! Jag var helt säker. Jag hade dig. Nej! Va? Tyckte du inte det känns som att jag kan sjunga? Ja. Du har sjungit jättemycket back in the days. Ja, det kanske är sant. Jag har bara låst in henne. Every night in my dreams. Du kan sjunga. Det här är diskuterbart. Nu kör vi igen. Det här är min person. Mm. Här är min person. Är det här en person som har varit nominerad eller vunnit någonting på Guldtuben? Ja. Mm. Oj, det är ändå en del. Som att så här, alla har varit nominerade och vunnit. Säg några inte heller. Alice
Har inte. Så. Mm. Är det här en person som har suttit på det här kontoret? Nej. Nej. Perfekt. Har personen vunnit en guldtub? Nej. Har personen ett varumärke? Nej. Sminkkläder? Nej. Borstar? Nej. Ding. Har personen varit med i Family S? Ja. Är den här personen liksom i sin verkligen peak just nu? Alltså är den här personen dunderaktuell liksom? Jag skulle nog säga nej. Så nu tar du folk som är i sin peak nu. Helvete! Det var inte alls en mycket bra fråga. Har personen i fråga köpt sin nuvarande bostad? Nej. Är den här personen ursprungligen från Stockholm? Nej. Yes, så då tar jag ner stockholmarna. Mm. Helvete, jag tror verkligen det var fler stockholmare. Det var ju jättemånga som inte var stockholmare. Fy fan, vad dålig fråga. Okej. Okay. Jag tänkte att många av stockholmare tills jag bara, nej du är inte ursprungligen härifrån. Den här tror jag är en stockholmare. Är det en person jag? Helt ärligt, ja. Ja! Oh my god! Varsågod. Ja, jag vet inte vem din person är. Har jag din person här? Ja. Ja, jag har det. Mm. Det kanske är... Klara. Det är Manfred. Ah, attans. Okej, okay. Det här är för spännande. Det här är min person. Här är min person. Kopplar man personen till mat? Ja. Yes. Yes. Definiera mat. Skoja. Jag skojar. Jag skojar. Jag skojar. Jag skojar. Nu får man faktiskt vara lite smart. Jag får inte bara ta ner folk hejvilt. Då ryker ändå en del här. Är det här en person som varit med i YouTube-drama? Nej. Personen är ganska liksom... Den har klarat sig igenom cancellering. Men frågan är vad du definierar som drama. Och Jocke la ut en samtal. Jag har lagt ut en samtal. Nej, men jag pausar där. Är det en person som lagar mat? Inte bakar. Mat. Den här personen lagar inte mat. Jaha. Om du skulle gå fram till en random person på stan. Och bara såhär, vet du vem det här är? Mm. Är det ett namn som folk hade känt igen? Ja. Sorry, Bea. Nej, fast också sant. Man måste vara realistisk. Ja. Nej, Sina har ett känt namn. Alice, nej jag tror inte alla har koll på Alice Stenberg faktiskt. Tone Mello, Musea Mauri. Nej, jag tror fan inte alla vet vem han är heller. Är det här en person som bakar? Ja, all min tillit i den här personen. Alltså hur ska jag ställa rätt fråga nu? Jag kommer gå rakt på sak. Är du klar, Henry? Ja, det är klar, Henry. Oh my god! Oh! Fy fan alltså! Vem har du där? Musea Mauri. Jajamän! Ja, det var han! Ja, fan vad sjukt du är. Du hade jättemycket kvar. Ja, men det var en riktigt bra fråga att ställa. Ja, då har du vunnit det här. Mm. Grattis! Tack så mycket. Tack så mycket snarare för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Det här var så kul. Jag har varit så taggad på det här. Ja, jag med. Och det här var så himla mysigt. Tack så mycket för att ni har kollat på dagens video. Glöm inte bort att kika in Saras alla kanaler. Och så ses vi nästa söndag. Nej, det gör vi inte. Vi syns redan på onsdag. På söndag. Vet ni vad? Vi ses om några dagar igen med en video. Lägg in en text här. Ja, precis. Det här är nästa video helt enkelt. Tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Hej då! Hej då!